Medierna brukar ibland kallas för den tredje statsmakten på grund av den stora betydelse som medierna har i samhället. Mediernas makt, deras inverkan och påverkan jämförs då med riksdagen, den första statsmakten, och regeringen, den andra statsmakten. Anledningen till att medierna anses vara så mäktiga att det jämförs med den politiska makten är att det har en avgörande betydelse för vår uppfattning och förståelse av samhället, omvärlden och hur hela verkligheten ser ut. Tänk själv efter hur stor del av din bild av verkligheten som du får från olika medier. Men i motsats till riksdagen och regeringen är inte medierna någon statsmakt utan huvudsakligen kommersiella företag som finns till för att tjäna pengar åt ägarna. Det gör det främst genom att sälja annonsplats där andra företag kan göra reklam. Genom att visa upp för annonsörerna vilken publik det har och hur stor den är kan det sälja annonsplats åt företag intresserade av just den målgruppen. De kommersiella medierna har därför inte heller något demokratiskt mandat, även om det är viktiga för att granska, informera, förklara och diskutera den politiska makten. Medierna har med andra ord en opinionsbildande funktion, då det bland annat är genom medier som människors åsikter om och uppfattning av samhället formas. Vad vi tycker och tänker är till stora delar format av vad vi ser, hör och läser i medierna. Vad skulle exempelvis dina kunskaper om politik bestå av utan medier? Förutom kommersiella medier finns det också statligt styrda medier i Sverige, då landet har en så kallad public service-modell. Det innebär att radio- och tv-avgift går till att finansiera Sveriges Television, Sveriges Radio samt Utbildningsradion. Tanken är att dessa medier ska garantera en saklig nyhetsrapportering och en kvalitativ underhållning för hela befolkningen. Deras programutbud ska alltså inte bara vända sig till de delar av befolkningen som är mest intressanta som konsumenter för företagen. Programutbudet ska därför också vara fritt från propaganda, reklam och kommersiella budskap. Sveriges Television, Sveriges Radio och Utbildningsradion ägs av en självständig stiftelse vars styrelse utses av regeringen.